så känner vi dem även så här. Vanliga barn hade säkert på sina föräldrars bröllopsdag hållit ett emotionellt och något tårdrypande tal. Men eftersom att vi inte har haft någon kreativitet från er och eftersom att ingen av oss besitter någon emotionellt hög kompetens, så kommer vi att göra det här på vårt eget sätt med hjälp av en årskurspresentation. Vårt tal kommer handla om allt det som ni lärt oss, som format oss och som vi bär med oss även idag. Jag vill börja med att tacka er för att ni lärt oss vikten av tålamod. Det var en läxa som vi lärde oss tidigt i vår ålder. Jag minns specifikt en julafton för många, många år sedan. När vi vaknade upp för att förvänta oss att springa ut i vardagsrummet på avmåningen för att se vem som fått flest paket och då även vem som fått största. Till vår förtvivlan så fanns det inga namn på paketen detta året, utan endast en serie med siffror. Vid paketutdelningen 12 timmar senare på dagen fick vi förklarat för oss att vi klämmer för mycket på paketen. Så att i år så fanns det en lista för alla siffrorna, där varje siffra korresponderade till paket och ett barn. Det var egentligen en toppen idé. Problemet var bara att det var väldigt dåligt genomfört. Och det visade sig att siffrorna på listan inte alls stämde överens med paketen. Detta resulterade att det året så fick bland annat Malin min axdeodorant. Jag har också lärt oss att samarbeta och att alla uppgår av mål. Så ett mål vi hade under ett kort färgångsresa var att vi alla skulle få plats på golvet, luft med rassen och fyrtonen. Och då var vi lite mindre, men så det var lite lättare. Men det var ändå en svår uppgift, så vi följde oss upptagna hela semestern. Så ni ser ju här hur bra det gick för oss. Så det här är ett bra tips för alla andra som har barn då, om ni vill ha ett eget tid på samarbetet. Ja, och en annan viktig lärdom då vi har fått av er är vikten av hårt arbete. Vi har i alla fall två av oss som har er tacka för att vi var högtidsstigande redan i skolan. Jag tycker inte vi nämner några namn, men jag tänker att vi familjen vet vilka dessa två är. En av i alla fall några stora prestationer i skolan var på vårdstadiet.